Tjenare, välkommen till Gräsklipparmannen igen. Nu är det måndag och klockan är 9. Och nu har man fått vila upp sig lite under helgen här. Men jag tycker att vi går på detta direkt. Idag tänkte jag att vi ska släppa en video som byter startsnöre på en britsmotor. En klassisk britsmotor som finns på en jädra massa maskiner. Honda, den vi bytte på senast, den är ju otroligt lätt att byta på det då. Så den här är lite mer att skruva ner grejer. Men här kan ni se, det här är ju klassiker. Gammalt snöre som håller på att gå av här va. Ser ni? Så det är ett par drag till så går det av då va. Men vi börjar direkt. Du kan ju filma motorn Alex så de får se hur den ser ut. Lite sådär. Så känner ni säkert igen den här motorn då va. Men jag börjar så smått här. Jag börjar med att ta ner luftfiltret. Och är det kast så kommer jag självklart byta det också. Och det är ju helt kast. Gammalt äckligt filter. Så nu ska jag se vad min luft är någonstans där. Så lägger vi grejerna där. Den lägger vi där. Då har vi 3 skruvar här. Så vi måste ta väck. Och det är storlek nummer 8. En, 2. Och så är det 3:an där. Så vi får bort luftburken där. Så lägger vi de skruvarna där. Tar vi den här också. Gasvajern där. Så lägger vi den där. Krokar vi av den lite försiktigt där. Lägger den där. Vi kan ju ta av det här locket också så. Lägger vi det här också så. Så. Det här blåser jag av sen på utsidan. Jag vill inte ha den skiten här. Men det är självklart att vi ska göra rent och snyggt där. Så, nu ska jag ta bränsleslangen. Jag får kontakt med den. Nu kommer det förmodligen rinna bensin här. Så ska vi se här. Nu är den klämman kast, där ser jag. Så den ska vi ta och byta sen också där. Då gör vi sönder den så vi får ut bränsleledningen här. Jävla skit med den är trasig där va. Och bara göra sönder den så får vi ta ut den sen där. Så. Jag brukar sätta i ett borr där. Typ 7,5-8 mm. Och ska vi ta bort den här. Det var en ny så. Så. Jag hämtar en sån direkt där så vi gör av med den där. Så. Sätter vi på en ny fräsch klämma där. Så vi vet det. Så lägger vi undan borret. Tar vi väck den här kåpan. Den sitter ju bara med det. Bara dit tryckt. Sen sitter det 3 skärmskruvar här. Eller 2 menar jag. Som håller ytterligare en kåpa. Idag har vi Rebecka på besök också. Som håller på och pillar med grejer.
Så, bort med den också. Då ska vi lossa tanken. Nummer 8. 3 skruv. 1, 2, 3. Inga konstigheter. Det här blir ju lite mer skruvar på denna, så se till och nu för fan och håll skruvarna i ordning där. Så ni lägger dem. Så det är lätt att hitta dem. Då lägger vi 3 där. Skjuter vi tanken bakåt bara så här. Sårar han det så var det inte. Då vi blåser rent lite här. Så. Då lossar vi här. Jag ska se här till hysa. Jag har haft mina verktyg här. Så vi får se här. Jag kan tidigare resten. Så. Vi får pausa lite där. Ja. Vi har en skruv där, en bult, en där och så 2 i framkant här. 2 i bakkant och 2 i framkant. Det är egentligen tum, men ni har ni inte hemma säkert, så ni fixar det med 10 nyckel där funkar. Lägger vi dem snyggt så. Så. Lägger vi kopparna där. Och handtaget där. Så. Då har vi handtaget där också. Då ska vi ta upp hela kåpan där. Nu kommer oljesticka följa med upp. Det sitter en 8 kvar förresten. Det glömde jag. Den sitter där. Nej, det gör det inte alls till förresten. Vi ska inte titta någon på den. Så ser där sitter en 8 istället. Ljuddämparen där. Så gör vi. Så. Jag tar och lossar den här 8:an då här för att den bulten är lite i vägen där. Vi lossar den så är det lite lättare. För den går in och trycker mot kåpan där annars. Men så får vi upp den i alla fall. Väldigt lite olja i maskinen såg vi också. Och ska vi göra så här att vi blåser rent den lite grann. Alltid gött när det är rent, vet du. Nu ser det ut så här då. Så här ser det ut. Något som är smart. Det är och ska vi se här. Nu har ju den trasslat till sig rejält i här, vet du. Så vi försöker pilla upp den så vi får ta ombytan där. För den tjocka delen sitter ju kvar i där nu. Så vi får försöka pilla ut den där om det går. Och det går inte. Då får vi ta hjälp av lite andra grejer. Det är viktigt att all kabel kommer ut här nu, va. Så försöker jag få tag i den kabeln på något sätt här.
Ja, har du haft det bra här i helgen, Alec? Ja då. Ja, Hur fan? gött. Lugnt och skönt faktiskt. Själv då? Nu håller jag på att måla om min dotters rum. All right. Så fullt ös Jag har där. kommit halvvägs ungefär. Sen var vi hemma hos mina föräldrar, jag, min pojk och mina barn och så käkade lite god middag igår. Mm. Det var rätt gött. Jo, men det kan jag tänka mig. Ja. Det här kan vara ett helsike att få upp det här trassliga repet här som ligger i här. Men det går. Nu ser jag då. Och se, det blir bara flisar av det, va? Så, äntligen! Man får vara väldigt försiktig med den fjädern där. För det ligger ju en fjäder i botten där. Vi ska visa nästa gång när vi byter en sån fjäder. Men om ni håller på och vrider åt fel håll här nu så vrider ni sönder den här fjädern i fästet där. Och då får ni absolut inte ihop det, va? Utan nu ska ni vrida motsås åt det hållet. Vi har upp den. Tills det tar i. Vrid inte mer nu för då vrider ni sönder fjädern. Tänk på att den kan vara gammal och så också. Så det blir nog bra. Släng ner mejsel. Så har ni säkrat den där. $3,2 använder jag i alla fall på denna. Och vi tar lite. Jag brukar ta lite mer än 2 meter. I och med att den ska upp i handtaget här också. Så det är ju en bit här. Upp dit. Annars brukar jag ta lite kortare. Så. Då ska vi se här. Var min tändare är någonstans. Jag brukar ta och elda lite på de här. Och så tar jag fingret. Aj, som fan. Så här. Så de blir hårda. Blir som en liten spets. Då är det lättare att få igenom grejerna genom de här grejerna, va. Nu ska ju den tillbaka i här. Så antingen kan man ta. Jag brukar göra så här, bara att jag sticker igenom den här. Vi bara se så vi får rätt här också. Så. I med den igen. Så gör jag en knut. Jag brukar köra en sån dubbel. Alla får köra vad de vill. Men jag brukar köra en sån dubbel i alla fall. Det blir väldigt bra. Knipsar jag den där. Får inte vara för stort här nu så den går igenom där, va? Eller så brukar jag trycka mot bänken. Så jag får en liten spärr där så att den kan knyta upp sig. Så. Kan jag ta bort mejseln. Ligger ju den i där. Perfekt. Släpper vi. Så. Jättebra. Nu gör vi återmontering då. I med den i oljestickan igen där. På med kåpan. Det kan fungera bra. Och så på med de här skruvarna här igen. Mm. Den ska där. Den tar jag sen. Det är ingen röd. Det var bara upp det. Bra att du är observant. Jo då. Alec. Så. Man måste säga att man är lite sen på måndag morgon så här. Så är det bara. Men det måste vara ganska mänskligt, eller? Absolut. Ja. Du såg den kåpan där. Den kan man ju liksom bara... Kan man ju bara knäcka till den lite grann så här. Så kommer den upp där. Så. All right. Så. Kan vi sätta dit den direkt så. Så. Kör vi fast bultarna. 4 stycken.
Så. Bränsleslangen. Lite med den. Vår nya lilla slangklämma. Så den blir bra där. Så. Fäller vi in det här. Tar vi de här 3 små skruvarna. Nu finns det ju 3 av lite av varje här. Men det är de uppe till kåpan där. Det är ju de som är lite tjockare i ändan där. Så de ska vara till startapparaten här uppe. Har vi 1. 2. 3. Ja, vad tar vi för detta jobbet? Timmes jobb. 790 kronor. Fixar du själv. Inga problem. Spola tillbaka flera gånger. Skiter sig rejält. Då får du ringa oss då. Så får vi försöka lösa det den vägen. Så i alla fall. Då har vi kommit så långt. Ska vi se här. Så. Trä handtaget. Det här är bra om ni har någon lång tång eller någonting. Annars kan det bli ett helvete att få tag i det snöret där. Så. Gör likadan knut där. 1. 2. Jag brukar smälta ner också faktiskt. Fall ifall den är på väg ut eller någonting. Här gör det inget att den är lite större. Men det blir som en liten spärr där. Trycker jag så här gött. Så blir det som en liten låsning där. Så. Bara sitter snöret gå in riktigt. Det gjorde det. Bravo. Nu gör jag så att jag krokar av den igen. Så. Nu är vi på kåpan. Nu ska vi på den här. Lite snyggt sådär. Och den sitter här. Så. Då hade vi de här 2. Kommer ni ihåg dem? Ett i där. På med glasögonen. Och ser skruvhålet. Så. Så. Har vi det här. Sista koppan. Trycka lite. Kommer den ner. Så. Ja, då ska jag bara ta och blåsa rent det här. För så här vill jag inte att det ska se ut. Kolla nu så den packningen är hel här. Den där. Den ser ju hel och fräsch ut. Det är viktigt. Sen brukar jag göra ett blåsande upp i förgasaren här. Så brukar jag ge lite smörja och grejer där när vi ändå håller på, va. Vi är ju ändå där. Lägger jag lite vid lite rörliga delar och så. Lite god olja där. Kommer ni ihåg när man justerar gasen? Det var ju den. Och där man böjer fram och tillbaka. Som ni såg i en annan film där. Och att det saknas gummislangen där. Så jag var ute och hämtade en ny sån. Det är ju schysst. Och kunder och sånt. Så tar vi på det här.
Så. Får vi 3 bultar där. Så, då sitter allt på där. Nu ska vi se här. Vi sätter fast den där också. Jag skulle ju satt fast den tidigare egentligen, men det går att komma åt den där ändå. Så. Så. Det är samma här. Var noga nu när ni sätter dit överkåpan här att ni får den här hyfsat rak här. Här, om du kollar här Alex. Det är väldigt lätt att få den på snedden där och då är det svårt att få dit den där, va. Så ni får böja till där lite grann där. Så. Då hamnar ju den så. Annars får man stå och trixa som en låda där, va. Gå så rent den ska vi göra. Hämta ett filter. 49 15 88. Det finns i andra servicevideo. Och ni ska ha numret där. Alltid gött med ett nytt luftfilter. Så, där har vi gasen. Justera den. I med den här. Så. Gör så här. Att när ni tar den så se till så den vajern är längst ut. Den ska vara längst bort. Kroka i vajern. Och så sätt fast den där. Det brukar bli en ganska bra grundjustering där. Till gasen där. Så. Så har vi här. Fungerar gasen fint där. Bra läge. Ja. Men så är det. Nytt startsnöre på en traditionell britsmotor som sitter på hur mycket maskiner som helst. Så jag måste kolla det stiftet där också. När jag ändå har den inne, vet du. Det brukar inte vara några problem. Men det är jävligt gammalt ut i stiftet. Ja, det byter vi också där. Kunderna uppskattar det när vi ser lite grejer där, va? Så vi gör inte för mycket grejer utan vi går till någon 100 eller någonting innan man måste ringa dem då. Och just sådana här grejer och typ vi säger olja, det kollar vi ju alltid då för det är ju så jävla viktigt. Får vi se. Den här hade ju ingen olja i sig. Vi ser ju. Det finns ju ingenting, vet du. Så det kommer vi ta och suga ut. Så slänger vi lite mer än en halv liter där i. Eller 0,6 eller någonting. Men det behöver ni titta på. Vi ska ju provköra och så med då. Men så här byter man i alla fall startsnöre.
Storlek 3,2 tycker jag är lagom. Vissa kan sätta på lite tunnare och lite tjockare, men det är vad vi sätter på. Sen finns det ju andra som säger att det ska vara det och det och det, men det är det här vi sätter på och det här vi kommer alltid sätta på det här 3,2. Jag kan inte visa så mycket mer nu, utan vi lägger till den i kategorier. Det är startsnören eller vad vi nu har i, det får Alex kolla på det. Så hoppas jag det här hjälper. Jag vet att många kommer göra detta. För många startsnören är dåliga. Många kommer gå av nu när man startar dem inför säsongen och det. Så gå in och titta på video. Gör likadant. Har ni några problem, hör ni av er. Ha en jättetrevlig dag. Och vi når snart 3000 prenumeranter. Tack vare er. Vi är så superglada. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra, men vi kommer hitta på någonting för er där. Något speciellt. Någon tävling eller någonting att vinna någonting. Eller vi får hitta på någonting. Men gilla, prenumerera och ha en riktigt trevlig dag. Så ses vi imorgon. Ha det gott, hej!